Hallo, sag ich Ihnen, seid ihr von Bank? Komm, ich habe ja mit dem Joo, ja sitä voi sitten huomenna soitella vielä. Mia, se Mia! In framför vårt eget mål och markera, grabbar. Titta vart de blåa är! Var med, bollen är slagen! Oj, oj, oj. Var redo nu. Kom och byt, Olle!
disco tar vi sen till. Alexander, komma bit. Grabbar, jag vill bara prata fotboll den här matchen, ingenting annat. Jag vill inte ha något annat. Kom igen nu grabbar, kämpa. Rasmus, kom högre upp du. Bra jobb grabbar. Vill du byta? Alltså rulla. Så vi ser ner i backlinjen. För nu är mitt fält där nu. Jo. William rullar tydligen inte. Hela vägen! Kom in! Den är upp då! Stå beredd!
Bra, Elliot! Bakom! Mycket bra! Hela vägen vidare! Bra vidare! Håll med då! Häll dig i mitten! Häll dig i mitten! Marcus! Ja, det är bra! Bra försök! Kom igen! Kom igen! Bra, Elliot! Bra, Elliot! Ta markering då, killar! Kolla de blå här! Alexander bakom dig! Ligg på rätt sida! Bra, Elliot! Dricka. Den har du vidare. Det är bra, kruta bort den. Härligt. Titta mitten, Marcus. Bra. Bra, men du har Lukas, är du redo? Ja. Bra. Jag ser full fart. Sen då? Alexander och Elliot, kom och bit! Och så har vi hörna. Jo, men vi har hörna. Yeah.
Ja, du hinner, William. Ja. Bra, William. Vänd upp. Det är en samma. Bra, William. Och så nu Alfred. Alfred. Bra, William. Nyck. Oj. William, jättebra. Fort. Nu, William. Nu. Bra, William. Oskar, det är nog vi går ner och hjälper till. Samma boll, grabbar. Säg allt. Spring du då. Då får du. William, kom och byt. Kom och byt. Då
inne ganska länge. Det här tar tid. Nu var inne i 3 minuter, då kör vi samma. De andra ska byta också. Va? Säg upp! Säg upp! Kom hit! Jag byter, säger han. Då tar jag tid. Ja. Nej, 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 nej!
Jeppe, kom och byta. Ja. Leo, kom och byta. Ut! Ja. Bra, William! Kör! Säg jag! Kom igen grabbar, vänd er om. Kom igen. Bra William. Här har vi en. Bilal, här har du. Det här är bra. Det är ju det.
Jag har en skola.